Som Olle nämnde inledningsvis så heter jag Robert Virehag. Och för er som inte känner mig närmare så har jag förmånen att sedan 2 år tillbaka varje fredag tillsammans med flera fantastiska ledare som sitter här ibland oss idag att läsa och studera Bibeln tillsammans med ungdomarna i församlingen. Och jag måste passa på att säga att jag möter en ung generation som hungrar efter Gud. En ung generation som hungrar efter hans ord och som längtar efter att få leva helt och hållet för honom. Och jag tror att vi befinner oss i ett skede då Bibeln håller på att återupptäckas. Inte bara bland den yngre generationen utan över alla generationer. Och det är mycket glädjande, för är det ett ord som alltid kommer att bestå så är det just Guds ord, om vi får tro Jesus själv. Jag vet inte om du lade märke till det, men i början på den här veckan så var det den internationella minnesdagen för förintelsens offer. Det var den 27 januari 1945 som dörrarna slogs upp till Auschwitz-Birkenau, ett av flera koncentrationsläger. Och det uppenbarades för världen det fasansfulla som hade hänt. Över 6 miljoner judar, 2 miljoner romer och 100 000-tals andra människor hade fått sätta livet till under den nazistiska regimen. Nazisterna lyckades dock inte med sin avsikt att utrota och utplåna det judiska folket och etablera ett nytt världsrike, det så kallade tredje riket. Många judar överlevde och med dem deras tro och religiösa praktiker. Och idag så tänkte jag att vi skulle stanna vid en av dessa judiska seder som varit och är ett av det judiska folkets signum. En praktik som utgör ett av de 10 budorden. Jag talar förstås om sabbaten. Det är så att vi lever i en tid då vilan för länge sedan har gjort sitt uttåg. Den är ute och den är passé. Och så vitt jag kan urskilja så är den inte på väg att bli trendig igen. Nej, snarare tvärtom. Och gränserna mellan vardag och helgdag har mer eller mindre suddats ut. Och idag kan till och med vilan uppfattas som något skamligt, som att det är något fult att vila och som något vi klarar oss utan. Det finns dock undantag och en röst som har lyft behovet av vila. Det är pingstpastorn, föreläsaren och författaren Thomas Sjödin som jag tror har satt fingret på något mycket viktigt. Och det är mycket positivt att det är någon som börjar reagera. Men än så länge så är dock vilan utrotningshotad. Och det samhälle vi lever i och den kultur som formar oss, där är vi mer eller mindre ständigt på väg någonstans hela tiden. På jakt, på strävan. Innan vi hinner bocka av i almanackan och njuta av ett fullbordat uppdrag eller en avslutad arbetsuppgift så har vi redan påbörjat nästa. Har vi missat deadline, ja, då blir det desto jobbigare. Och känslan av att något som släpar. Personer vi borde bjuda hem men känner att vi inte hinner eller orkar. Skoluppgifter som pressar. Tror jag tynger oss allt för ofta och stjäl vår glädje och frid och riskerar att konkurrera ut den tid av vila som vi så väl behöver för att kunna leva livet fullt ut. Som om det var det enda i livet som betyder någonting, att vi tar oss fram. Skottar vi snö, ja då faller snart ny snö. Har vi avverkat en av skrivbordets pappershögar, ja då finns snart en ny hög att ta sig igenom. Har vi avklarat en tenta, ja då står nästa tenta snart vid dörren. Och har vi plockat ut diskmaskinen, ja då vet ni, då är den snart full igen. Hur vi än beter oss så blir vi aldrig färdiga. Och i en tid som denna, där är sabbatsvila något revolutionerande. I en tid som värderar lönsamhet och flexibilitet högre än någonting annat. Men när vi vänder oss till det eviga ordet, till Guds ord, till Bibeln, så framträder vilan i ett helt annat ljus. Och redan i Bibelns inledning så instiftas vilan som en helig dag. Och läser vi i början på 1 Moseboks 2 kapitel
Där läser vi att Gud själv vilade på den sjunde dagen efter att han skapat världen och att han till och med välsignade den och gjorde den till en helig dag. Vilan är skapelsens klimax. Vilan är höjdpunkten i Guds skapelse. När Gud sedan väljer det israelitiska folket att vara ett folk inför andra folk så ger han dem just sabbatsbudet, ett av de 10 budorden. Det som vi hörde Joel Hellerup läsa här och som fastslår att israeliterna ska fira sabbat och vila på den sjunde dagen. Men vad lägger då Gud för innebörd i vilandet? Varför skulle israeliterna fira sabbat? Vi ska läsa ifrån Andra Moseboks 31 kapitel där just sabbatsbudet inskärps. Och vi läser ifrån den 12:e versen. Herren sa till Mose, tala till israeliterna och säg, mina sabbater måste ni hålla. Ty sabbaten är ett tecken som förenar mig och er genom alla släktled. För att ni ska veta att det är jag, Herren, som helgar er. Ni ska hålla sabbaten, den ska vara helig för er. Den som vanhelgar den ska straffas med döden. 6 dagar får arbete utföras, men på den sjunde dagen är det sabbat. En sabbatsvila helgad åt Herren. Israeliterna ska hålla sabbaten. De ska iaktta den genom alla släktled som en förbundsplikt för alla tider. Den är ett evigt tecken som förenar mig och israeliterna. Ty på 6 dagar gjorde Herren himmel och jord, men på den sjunde dagen vilade han och hämtade andan. Notera inledningsvis att det i vers 14 står, ni skall hålla sabbaten. Sabbaten var inte ett erbjudande, det var en order. På samma sätt som du ska inte dräpa, du ska inte ljuga eller du ska inte stjäla, så var sabbaten ett påbud. Och det var till och med dödsstraff ålagt för den som inte höll sabbatsbudet. Och här får vi inte glömma bort att israeliterna av helt fri vilja hade underordnat sig den Gud som hade befriat dem från slaveriets Egypten. Och av fri vilja valde att följa hans föreskrifter. Men trots att sabbaten, att ett brott mot sabbatsbudet följdes av bestraffning, så beskrivs ändå sabbaten i bibeltexterna som en Guds gåva, som en helig och välsignad gåva. På samma sätt som ett brott mot sabbatsbudet innebar bestraffning så medförde dess iakttagande välsignelser. Om israeliterna höll sabbaten så lovade Gud själv att vara närvarande i deras mitt. Han lovade att låta regn komma i rätt tid och låta fred och frihet råda i landet. Det hebreiska ordet för sabbat, shabbat, betyder ordagrant upphöra eller att ta slut. Sabbaten signalerade alltså en dag då det som skedde de övriga 6 dagarna upphörde. Sabbaten innebar därmed en fysisk vila från arbete eller övriga vardagssysslor. Det blev en tid för kroppen att återhämta sig. Men det stannade inte där. Lade ni märke till i texten att vilan inte endast var till för israeliterna? Nej, så här står det. En sabbatsvila helgad åt Herren. Vilan förenade Herren och israeliterna. Varför? Jo, för att ni ska veta att det är jag, Herren, som helgar er. Israeliterna skulle alltså påminnas om att det var Herren och ingen annan som hade utvalt dem. Att det var han som ytterst försörjde dem. Och vilan blev därför en tid för påminnelse om, men också en bekännelse av att det är Herren som har skapat himmel och jord. Att det var Herren som hade befriat dem från slaveriet i Egypten. Vidare så var också sabbaten ett uttryck för tillit till Gud. Genom att upphöra med arbetet och därmed gå miste om ett dygns inkomst, vilket blev ungefär 2 månadslöner på ett år, och det är mycket, så erkände israeliterna Gud som sin yttersta försörjare och visade att det inte var vid egen kraft som de livnärde sig.
Och den här bilden illustreras väldigt väl i ökenvandring. Ni minns ju att Herren befriar israeliterna från slaveriet i Egypten. Han leder dem genom Röda havet till Sina i berg där de ingår förbund. Och sen påbörjar vandringen genom öknen till löfteslandet. En vandring som skulle komma att ta mycket längre tid tror jag än vad både Herren och israeliterna hade tänkt sig. Men de blev hungriga. Och vad gör Herren? Jo, han lovar att sända mat. Han lovar att han ska låta det regna manna från himlen så att de kan baka bröd. Och när jag läste den här bibelstexten så slog det mig. När var det mannan föll? När var det Gud lät mannan regna? Jo, medan israeliterna sov, medan de vilade, då skedde Herrens under. När det var morgon så låg mannat i daggen och det var bara att gå och förse sig och de kunde baka sitt bröd. Sabbaten blev alltså ett tecken på tillit och trofasthet till Gud. Och om vi läser hela Bibeln igenom så ser vi att det som föranleder människan till att bryta mot sabbatsbudet så är det vinstbegär som alltså ytterst bottnar i girighet och avsaknad till Guds trohet, avsaknad av tilltro till hans omsorg. Slutligen så hade sabbaten även ytterligare en viktig uppgift att fylla, nämligen värnandet om medmänniskan. Och vi läser i Andra Moseboks 23 kapitel, vers 12. 6 dagar ska du arbeta, men den 7:e dagen ska du upphöra med arbetet så att din oxe och åsna får vila. Och slavkvinnans son och invandraren får hämta krafter. Genom att själva vila främjade alltså israeliterna även medmänniskornas vila. Ja, till och med djurens. Men vad innebär då hållandet och iakttagandet av sabbaten? Självklart, som jag redan nämnt, så innebar det en återhämtning för kroppen, en ren fysisk vila. Men den passiva vilan var dock inte det enda som utgjorde iakttagandet. Och det hebreiska ord som Bibel 2000 översätter iaktta betyder ordagrant göra. Det är alltså uttryck för något aktivt och associeras ofta med positiva göromål som att njuta, att glädja sig, att tacka Gud och lovsjunga honom, att lyssna till hans ord för att allt bättre kunna göra det veckans övriga 6 dagar. Att fira sabbat var därför en central del i israeliternas liv. En identitetsmarkör som särskilde dem från andra folk. För sabbaten, det innebar att följa Guds rytmen för skapelsen. En kontrast till slaveriets Egypten där arbetet ständigt hade pågått. Som Guds utvalda folk så hade israeliterna som uppgift att hjälpa kommande generationer att förstå att det var Herren och ingen annan som gjorde dem heliga. Men även uppenbara för omvärlden genom hur de levde och handlade. Ett centralt sätt att missionera på var därför att fira sabbat. Sabbaten är även en verklighet i dagens moderna Israel bland det judiska folk som lever där. Och varje fredagskväll utan undantag så tänds sabbatsljuset i flera judiska hem. Mobiltelefoner och datorer stängs av. Arbeten och plikter upphör och ersätts med festmåltid, gemenskap, tillbedjan, bön och lovsång. Och åker du ner till Israel och tillbringar sabbatsdygnet i just Jerusalem så kommer du inte att undgå att lägga märke till den stillhet som präglar staden. Trafiken är marginell, ja, på vissa ställen är den till och med helt avstängd. Sabbaten är både något man respekterar och visar aktning för men också något man älskar och längtar efter. Hur förhåller sig då Jesus till sabbaten? Jesus var ju själv jude och israelit.
Vi ska kort återgå till den text som vi hörde läsas här innan i Matteus 12. Där lärjungarna plockar ax på sabbaten och anklagas av fariseerna för att bryta mot sabbatsbudet. Jesus går snabbt till försvar för sina lärjungar och säger till fariseerna. Vi läser från den sjunde versen. Om ni förstod vad som menas med barmhärtighet vill jag se och inte offer, så skulle ni inte döma oskyldiga. Ty människosonen är herre över sabbaten. Sedan gick han därifrån och kom till deras synagoga. Där fanns en man med en förtvinad hand. De frågade Jesus, är det tillåtet att bota på sabbaten? De ville ha något att anklaga honom för. Han svarade, om någon av er har ett får och det faller ner i en grop på sabbaten, griper han då inte tag i det och drar upp det? Hur mycket mer värd än ett får är inte en människa? Alltså är det tillåtet att göra gott på sabbaten. Sedan sa han till mannen, håll fram din hand. Han höll fram den och den blev lika frisk som den andra. Notera att Jesus inte kritiserar fariseernas iakttagande av sabbatsbudet. Lägg också märke till att Jesus inte kritiserar sabbaten som sådan. Nej, det Jesus gör är att han kritiserar fariseernas tolkning av sabbatsbudet. Fariseerna hade fyllt sabbatens innehåll med föreskrifter som förtog dess rätta funktion. Och de hade helt missat poängen. Och i parallelltexten i Markus 2 så slår Jesus fast just det som fariseerna hade missat. Sabbaten blev till för människan och inte människan för sabbaten. Jesus och hans lärjungar bryter alltså inte mot sabbatsbudet. Nej, tvärtom så övergår Jesus sabbatsbudet och säger att han är herre över sabbaten. Vad menar då Jesus med detta? Jo, det Jesus säger är att han är sabbatsbudets uppfyllelse. Att han utgör den sanna tolkningen. När Jesus helar mannen med den förtvinade handen så gestaltar han sabbatens sanna innebörd. Ja, med hela sitt liv och med hela sin person och allt det fantastiska som Jesus gör så personifierar han det som är sabbatens kännetecken. Vila, barmhärtighet, kärlek, rättvisa och trohet. Och i anslutning till detta säger Jesus i Matteus 11:28-30. Och lyssna nu, och det är ganska intressant att just den här texten står precis i anslutning till sabbatstexten. Och jag tror inte att det är en tillfällighet. Och så här står det, och det här är Guds inbjudande till oss alla här idag. Kom till mig, alla ni som är tyngda av bördor. Jag ska skänka er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig som har ett milt och ödmjukt hjärta. Så ska ni finna vila för er själ. Mitt ok är skonsamt och min börda är lätt. Jesus börda är lätt. Det innebär att han med hela sitt liv i motsats till fariseerna, i handling, kommer med den sanna innebörden i Guds sabbatsbud som är en hjälp, en nåd och en befrielse. Jesus ok är skonsamt. Det innebär att vilan inträder i den vars liv väljer att tro på och följa Jesus i form av den inre frid, den inre ro för själen som endast Jesus kan ge en människa. Att sabbaten överlevt som en praktik i flera tusen år hos ett folk som skingrats över hela jorden. Ett folk som förföljs genom historien och som nästintill utrotats. Talar för att den måste inrymma något som är värt att slåss för.
När nazisterna invaderade de judiska hemmen för att föra dem i fångenskap, så bad de, eller beordrade de olika familjerna, att packa ner era värdesaker. Och det som är intressant att lägga märke till här är att de flesta judiska familjer i första hand inte tog med sig föremål av högt ekonomiskt värde. Nej, det de tog med sig var sabbatsljusen. För de tänkte, om möjligt så kanske vi kommer att kunna fira sabbat där vi hamnar. Och det om något vittnar om sabbatens betydelse för det judiska folket. Vad vill jag då ha sagt med allt det här som jag har talat om? Jo, jag tror att det är så att den regelbundna vilan är någonting som vi behöver återupptäcka och införliva i våra liv. Och även om vi, likt det judiska folket, inte är förordnade att tända sabbatsljuset varje fredag, så är sabbatens andemening allmängiltig och evigt aktuell. Jag tror att på samma sätt som det är naturligt för oss att inte dräpa, stjäla eller ljuga, att vilan måste få ett regelbundet utrymme, vare sig det är på en helgdag eller en vardag. Jag tror att vi, precis som israeliterna, måste hitta en rytmen i livet där vilan ingår som en självklar och naturlig del. Något vi värdar och respekterar, men också något vi älskar och längtar efter. Vila är Guds avsikt. Det är inte ett påfund av den lata människan. Att vila är detsamma som att inordna sig under Guds ordning, så som Gud har tänkt. Och jag tror inte att jag behöver tala så mycket om vad konsekvenserna blir om man inte vilar. Jag tror alla av oss har erfarenhet av att det är just under trötthet och stress som vi fattar de sämsta besluten. Och att det även är i stunder av trötthet som mindre välvalda ord riskerar att slinka ur våra munnar. Ofta till de som står oss väldigt nära. Och ett liv som rusar på i avsaknad av vila leder förr eller senare till krasch i någon form. Det är oundvikligt. Och genom att aldrig praktisera vila så utstrålar vi samtidigt till vår omgivning att vilan inte är värd att respekteras. Och vi riskerar därmed att skapa en känsla av dåligt samvete hos dem i vår närhet som väljer att bejaka stillheten en stund. Kom ihåg, i israeliternas sabbat så inrymdes även slavarna, invandrarna och djuren som fick möjlighet att vila, förutsatt att israeliterna själva vilade. Vad är då vilans centrum? Vad är vilans kärna? Ja, som jag redan har sagt så går den långt mycket djupare än att endast låta kroppen få återhämta sig och vila från vardagens göromål. Israeliternas sabbatsfirande krävde att de släppte taget och kontrollen över livet, i förlitan på att Gud försåg dem med alla deras behov. Och på samma sätt så innebar efterföljandet av Jesus att lärjungarna lämnade allt, familj och jobb, och följde honom i förlitan på att det skulle bära. Den sanna vilan handlar alltså om att släppa taget, att sluta förlita sig på sin egen kraft och istället luta sig mot den kraft som aldrig tar slut. Mot en Gud som aldrig blir trött, mot en Gud som aldrig mattas. Genom att regelbundet sluta försöka och släppa kontrollen så ger vi Gud möjligheten att agera i våra liv. Och oftast är det när vi släpper taget och slutar anstränga oss som ett problem löser sig. Det är då det händer, som Thomas Sjödin så bra uttrycker det. Kom ihåg, det var medan israeliterna sov som Gud lät mannat falla. Och för er här inne, jag vet att det finns flera stycken som är inbitna besökare på någon av stadens träningsanläggningar, så är det ingen nyhet att vilan är efter ett utfört träningspass är en förutsättning för att musklerna ska kunna växa till. Musklerna byggs upp under vilan, inte under själva träningspasset. Och den som tränar för mycket riskerar att skada sig och gå sönder. Och precis på samma sätt fungerar vår andliga natur. När vi vilar
och tar igen oss, så träder Gud in i våra liv och låter en tillväxt ske långt bortom det vi själva kan åstadkomma. Och just därför blir vilan för oss, precis som för israeliterna, en bekännelse av Gud som skapare och befriare. En bekännelse av Jesus Kristus som Herre i våra liv. Och att det var han som en gång räddade oss från en evig död till ett evigt liv. Vilan blir också en påminnelse om och bekräftelse på att det är Gud som vi ytterst tjänar. Att det är till Guds rike, himlen, den eviga sabbaten vi är på väg. Regelbundna stunder av stillhet hjälper oss att förstå betydelsen av allt det vi ägnar vardagarna åt. Och vilan gör dessutom att vi ger Gud möjligheten att tala in i våra liv. Att vår bön får övergå från att bli en monolog till att bli en dialog. Där två kommer till tals. Livssituationerna bland oss ser givetvis olika ut och förutsättningarna varierar. Men som vi redan har varit inne på så är inte vilan endast stöpt i en passiv form utan kan givetvis ta sig olika uttryck. Att vila är lika mycket att vila i något som att vila från något. Och för israeliterna innebar vilan alltså inte endast att ligga på sofflocket utan en viktig del handlade om att ordna med fest och gudstjänst och inbjuda vänner såväl som främlingar att delta. Jag ska alldeles strax avsluta. Men jag skulle verkligen vilja uppmuntra dig till att ta en dag i veckan då ineffektiviteten får råda i ditt liv. Då lönsamheten och produktiviteten får stanna av. Låt Bibeln få sätta din agenda. Se till att boka in regelbundna vilodagar i din kalender för en lång tid framöver. Dagar som du fyller med ett positivt innehåll. Därför att med Guds omsorg så kan du med gott samvete upphöra med arbete, studier eller vad du än gör på vardagarna ett dygn varje vecka och vara riktigt olönsam. Och vet du vad? Du ska få se att alla viktiga pusselbitar kommer att falla på plats ändå. Att sabbaten kommer att bära dig. För där dina egna krafter tagit slut, där väntar Guds kraft på att ta vid. Låt mig avsluta med ett kort vittnesbörd. Där en tid av vila gjorde Guds röst hörbar. Där en tid av ledighet gav Gud möjlighet att tala. Det var söndag eftermiddag för några år sedan. Då min kära mamma Gudrun som sitter här och som har gett mig tillåtelse att dela detta befann sig ensam hemma utan några speciella planer. Hon hade inget fullbokat schema och utrymmet för det spontana var därför möjligt. Plötsligt så upplever hon i sitt inre en känsla av att hon ska gå ut på en promenad. Något hon verkligen inte kände för då hon redan under eftermiddagen hade tagit sin sedvanliga långpromenad. Men känslan av att hon ska gå ut blir allt påtagligare. Hon klär därför på sig för att gå ut och tänker att hon kan passa på att ta en promenad till sjukhusapoteket. Hon har ett recept liggandes hemma. Och på den här tiden i Uppsala så fanns det bara ett apotek som var öppet på söndagar. Nu är det andra tider. Men sagt och gjort, hon tar sig fram till apoteket, hämtar ut medicinen. Sen börjar promenaden hemåt. Mamma känner att hon inte ska gå den väg hon brukar gå hem utan att det är en specifik väg hon ska gå. När hon passerar cancerkliniken så reser sig plötsligt en kvinna upp och kommer fram emot henne. En kvinna som mamma har fått betyda mycket för i hennes tidigare yrkesliv. Och den här kvinnan säger till mamma: "Det är inte sant. Är det du, Gudrun, som kommer?" Vad mamma inte visste var att den här kvinnan precis fått ett besked om att hennes man drabbats av en svår sjukdom. Och i sin desperation och i sin förtvivlan på den bänk hon satt bad hon till en Gud hon inte trodde fanns. "Gud, om du finns,
skicka hit Gudrun nu. Just då kommer mamma gående. Vi ska be tillsammans. Och alldeles strax ska du som vill ha förbön få möjlighet att räcka din hand. Och i respekt för varandra så böjer vi därför våra huvuden. Jag kommer inte på något sätt att peka ut någon eller genera någon. Nu är Jesus här med ett milt och ödmjukt hjärta och inbjuder dig till sin vila. Jesus kan lyfta av dina bördor och problem. För hans börda är lätt och hans ok är skonsamt. Kom till mig, säger han. Du som är trött, du som behöver vila ut. Du som bär på svåra och tunga bördor och problem. Och du som behöver hjälp att återinföra vilan i ditt liv. Vad din trötthet än är en frukt av, sjukdom, för mycket arbete, för lite arbete, slitningar i relationer, kanske har du dåligt samvete för någonting, bär på någon skuldkänsla. Då vill Gud och kan hjälpa dig. Därför att Gud står över alla våra omständigheter, hur svåra och hopplösa de är. För han är så mycket större och det finns ingenting som han inte rår på. Och kanske finns också du här som för första gången vill besluta dig för att tro på Jesus och följa honom och erfara den inre frid och vila som endast Jesus kan ge. Varsågod nu och räck era händer, ni alla som känner igen er i de beskrivna behoven. För nu är Jesus här med stor barmhärtighet. Gud välsigne er alla som räcker era händer, både på läktaren och här nere. Låt oss be tillsammans. Jesus Kristus, tack för att du är här i egen hög person. Tack Jesus för att du är vila, nåd, kärlek, trohet och barmhärtighet. Och tack för att du har ett milt och ödmjukt hjärta. Tack för att du har makten att lyfta av våra bördor. Ta bort vår skuld, ta bort vår synd och komma med frid och glädje in i våra liv. Tack Jesus för att du är möjligheternas Gud. Den Gud som står över allting annat. Tack Gud att du ser de behov som ligger bakom alla händer som har lyfts här. Tack att du ser till var och en och att du nu griper in och gör ett under. Tack Jesus Kristus. Välsigna fortsättningen av den här gudstjänsten och låt oss alla få erfara den vila som finns i dig. Amen.